nu blänker han i solen efter tvätten. Lite ställen som vi behöver gå och putsa efter lite grann, men vad härligt. Sen har vi fått ett litet tips om den här jätteparkeringen vid Praia de Salgados. Stranden ligger precis bakom kullen här borta. Vi är ju inga sol- och badmänniskor så, men vi kan ju inte besöka Portugals södra kust utan att gå på en strand. Så att nu var det dags. Bara håller på att göra sig i ordning nu, så ska vi knalla iväg. Praia Grande Nature Walk. Här går det spänger över stranden, så bort mot Armacao de Pera, eller hur man nu uttalar det. Ja, så vi tänkte vi skulle ta en liten promis här då. Och där borta har vi parkerat med husbilen bland de andra husbilarna där. På vägen hit så körde vi förbi väldigt många lägenhetskomplex och hotell och sånt. Och här på andra sidan verkar det finnas en golfbana också. Det är ganska varmt och skönt egentligen, men det är lite kalla vindar, så det har varit tröja på. Men det är härligt att vara utomhus i alla fall. Men det här verkar vara ett fågeltorn. Det finns säkert roliga fåglar att skåda på här också. Vi brukar göra det ibland. Vi har inte rätt objektiv med oss nu och inte kikare heller, så. Och här går det trappor upp och över vallen och ner på stranden på andra sidan. Nu tänkte vi att vi skulle gå ner och titta på stranden med. Här borta har vi tror att det är Armacao de Pera, eller hur man uttalar det. Jättehäftiga klippor där borta. Och sen börjar väl stranden någonstans vid staden där. Och går hela vägen bort till där vi står och fortsätter vidare österut också. Det är ett häftigt landskap här i alla fall. Kul. Nu ska vi gå ner till vattnet och så ska vi se om vi tar stranden tillbaka. Vi ser om vi kan lura i Per till knäna också. Han har ju shorts på. Den gamla och havet. Av Örnus hem med mig. Nej. Ta där skorna. Ja, nu är vi nästan tillbaka. Du tar på fötterna till och med. Jamen. Var det skönt? Det var jätteskönt. Eller ja, skönt. Det är säkert badbart. Säkert badbart. Ja. Då gör vi det imorgon bitti. Eller du i alla fall. Där borta kanske ni kan ana taken på husbilarna. Här på andra sidan den här laguna eller vad de kallar det, så finns det en restaurang. Sen går det spänger och strand åt andra hållet också. Men vi ska leta oss upp här i
sanden så vi kommer över det här vattnet här. Tillbaka till husbilen. Ja, då har vi tillbringat en natt här på Salgados parkering. Ja, och det efter gårdagens strandpromenad så gjorde vi en god middag och sen vann Brynäs över Malmö och ja, det var en helt underbar kväll. Nu ska vi åka till Olhau och se om det finns någon plats att stå där. Det ska vara någon marknad där tror jag. På lördagar, eller fredag dag. Ja, imorgon kanske det är marknad. Och finns det någon plats att stå där så kanske vi står där. Annars åker vi till Kroatien. Nej, det var allt från mig. Jag har inget att tillägga. Nej. Var det bra här? Ja, alltså det var riktigt trevligt med den här promenaden på stranden faktiskt. Det måste jag säga. Ja. Så var det. Det var härligt att komma ner till havet och även om det var lite kyliga vindar så det var jättefint. Det känns ju som en del som man inte ska missa om man är här. Nej. Sen finns det många stränder och det finns härliga och klippiga stränder och sånt där. Så vi får se vad vi får med oss på den här resan. Men det är inte sista gången vi är i Portugal det här. Då har vi kommit till Olhau och vi börjar med att tömma och fylla. Vi har ju fricampat ett par nätter nu. Och då finns det ett ställe här som är utmärkt med en svart husbil på Park for Night-appen. Kostar 3 euro. Ganska primitiv toatömning här borta i hörnan. Dricksvatten. Och sen kan man tömma gråvatten här. Det ska finnas gråvattentömning och toatömning där borta vid Lidl också. Men där finns det ingen färskvatten så vi valde att åka hit. Och i och med att toatömningen är så här nära färskvattenslangen så valde vi absolut att ta fram vår egen slang på det här stället. Ja, nu har vi kommit fram till Olhau, hur man uttalar det. Ni får ha tålamod med våra uttal här i utomlandet. Vi har parkerat här på en parkering där det står massa husbilar. Och har våra skrattiga vänner från Silves står lite längre bort här. Så nu ska vi be oss ner på stan en sväng tillsammans med dem. Jag har suttit och jobbat i 3 timmar sedan vi kom hit. Men nu är det helg. I alla fall resten av den här dagen. I was walking out one evening late. The moon was rising high. Headed for the riverside. Around us fuss and fight. Patrolman, he walked by, asked me where I'm going. Said if the sun set on me there, I'd never make it home. He said don't go downtown tonight, there's trouble on the rise. The bad men in the shadows, and they're bound to take your life. If you mind to ramble, I'll tell you how I do. Keep your money in your pocket, then the razor in your shoe.
slipping silent. Bon dia. Ja, efter en blåsig promenad igår. Där vi hittade le för en liten vätskepaus. Japp. Och en trevlig kväll i husbilen, så är det dags igen. Och idag är det betydligt behagligare. Idag blåser det inte så mycket. Idag tog man nästan för mycket kläder. Ja, jag tror tröjan kommer att åka av sen. Ja. Men på lördagar, varje lördag, så är det marknad här i Olihau. Det är saluhallar här också som är öppna varje förmiddag fram till 1 tror jag. Varje dag, hela veckan. Ja. Men på lördagar så är det lite mer marknad utomhus också. Ja. Så dit är vi på väg nu. Ska vi gå och fynda? Ska vi se om vi gör några fynd, ja. Vyerna här är jätteolika beroende på om det är högvatten eller lågvatten. Nu som det är lite lägre vatten så är det mycket land som kommer fram. Så jag vet inte hur bra det syns, men här utanför så går det ett rev som går utanför ganska mycket av kusten här nere. Och ja, ni ser en färja där borta. Färjeläge är lite längre bort. Hitåt. Då kan man åka färger ut till revet. Man kan åka ut för att bada. Det finns en liten stad där ute också. Ja, men vi nöjer oss med att hänga här i stan nu, i helgen i alla fall. Ja, byggnaden här är saluhallen då, och det verkar som den mesta marknaden är runt och utanför den. Och vi har förstått så har stadsbilden ändrats ganska mycket med nybyggen och parkbyggen och sånt där sedan senaste åren. Ja, då är vi tillbaka från besök på både marknaden och saluhallarna. Ja. Och strosat runt lite i stan har vi gjort också. Ja. Jättemysigt dag. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen. Ja. Vad vi har förstått så håller de på att restaurera rätt mycket. Här bredvid oss till exempel så är det ett nybygg. Ja. Och där har det varit möjlighet för husbilar att stå för. Ja, hela den här ytan här. Ja. Nu står husbilarna på gatan här borta som vi står. Det verkar vara helt accepterat. Vi tänker stå ett par nätter.
Bakom det huset med graffiti på där borta så finns det en rivningstomt då, eller en tomt utan hus där det är en riktig hemmagjord ställplats kan man säga. Gratisparkering. Där det verkar vara speciellt mycket fransmän som har stått typ hela vintern, vad vi har förstått. Det finns ju den där tömningen och fyllningen som vi besökte igår. Det ligger ju bara 5-10 minuter att köra härifrån, så vad vi förstår så markerar man sina platser och åker dit och tömmer och fyller. Inte alltid lika populärt, men så gör man tydligen. Nu ska vi gå hem och ta det lite lugnt i husbilen, så får vi se vad vi hittar på lite senare. Ja, här borta står de. Jag tror säkert det står en 50-100 bilar där borta. Ja, efter 3 nätter här i Olhau så börjar vi bli redo att åka vidare. Ja. Riktigt trevlig stad verkar det som. Ja, mysig. Ja, jag tycker vi har fått sett alldeles för lite egentligen. Men powerstation är tom, alla datorerna är tomma på ström. Och det är bara en gatuparkering det här, så att det känns inte okej att stå längre. Nej. I den här omgången i alla fall. Vi behöver lite service. Ja. Vi var ute och åt i lördags kväll på en jättetrevlig pizzarestaurang. Vi var på marknaden där och vi har varit och strosat lite runt. Men det finns mycket mer att se här, har vi insett. Så att absolut. Även hit kommer vi nog att komma tillbaka. Ja. Och kanske hitta ett bättre ställe att stå på. Mm. De verkar i alla fall vara väldigt öppna för att man står runt på gatorna och rivningstomter och sånt där. Ja. Det finns ju inga service, men bort på gatan åt det här hållet så finns det en station för sopsortering, så att man kan bli av med soporna i alla fall. Det är bra. Ja. Nu åker vi och tömmer och fyller på samma ställe som vi besökte på vägen hit. Ja. Och sen fortsätter vi österut i riktning Spanien. Fast det blir nog ett stopp till i Portugal. Det blir det kanske. Vi får se. Ja. Nu åker vi. Det var så lång kö på det där stället som vi tömde och fyllde på innan vi åkte till Olhau, så vi valde att åka vidare. Och vi såg på hemsidan att det var 3 lediga platser i Tavira, så vi chansade lite grann. Åkte dit och tänkte att om inte annat så får vi i alla fall tömma och fylla. Ja. Men det har hunnit bli fullt. Det blir tömma och fylla. Så det blir tömma och fylla. Mm. Och sen fortsätter vi nog till Spanien. Ja. Det blir nog så. Det blir nog så. Ja. Det är bara 2 mil eller någonting till gränsen härifrån och jag måste bara ha lite koll. De skulle vinka in mig för det var fullt på tömningen och fyllningen också. Ja, vi sätter oss ut en plats en halvtimmes tid in i Spanien, så får vi se om vi får en plats där. Ja, nu har vi kommit fram till en lite annorlunda ställplats i närheten av Villa Blanca i Spanien. Det är Spanien. Den heter någonting med Nirvana. Ja, nu fick jag solen i ögonen här. När vi kom fram hit så fick vi hjälp att hitta en plats. De sa åt oss att installera oss och sen komma upp i baren för att betala och få lite information och så. Nu har jag varit i baren och fått en välkomstdrink. Man kunde välja, vi tog varsin öl. Ja, nu har vi kommit fram till ett ställe på Vichan i Spanien. Vi ska återkomma till vad det heter för någonting, men de bjöd på välkomstdrink här, så ja. Sitter vi här och dricker varsin öl och får lite information om stället. Just det, vi betalar när vi lämnar. Det kostade för oss, det var 12 euro att stå här, va? Och 3 euro per person. Så 18 euro då kostade det på det här stället. Ja. De hade problem med med septiktanken, så man kunde inte tömma gråvatten just nu, men toa går bra att göra sig av med och all annan service finns också. Förutom att de går på solceller här, och i och med att de går på solceller och inte har så stor batteribank så har man ingen ström på nätterna. Eller typ när det är mörkt eller dåligt väder i för lång period. Intressant. Så det är intressant. Och vi tog in här för att vi behövde ladda, så att nu ska vi
ladda. Medan det fortfarande är ljust och soligt ute. Ja. Ja, vi går väl runt och visar själva ställplatsen lite senare. Det gör vi. Nu behöver vi vila benen lite efter att vi har varit och handlat och letat ställplatser. Ja. Så blir det. Så blir det. Nu är det dags för en liten visning av Alternative Camper Park Nirvana, som den här platsen heter, i Park for Night-tappen, om ni letar reda på den där. Spännande. Ja. Det är en rad med bilar som står här. Bra uppmärkta platser. Lite olika storlekar. Men det står några riktiga stora bilar här också, så det ska finnas något för alla. Så är det. Vi tänkte bara att vi skulle gå bort och titta lite på hur det ser ut i andra ändan innan vi går bort mot servicehus och så. Ja. Här borta verkar det vara tömningsplatta för gråvatten, men det fick vi besked om att den var ur funktion. Så man får tömma... Ja, det finns även vatten och toatömning här, säkert då i vanliga fall. Det ska bli kanske. Ja, hon sa att den hade gått sönder, så det har nog varit. Ja. Så man fick tömma toaletten i en toa inne i baren. Faktiskt. Så det kan man bli av med. Ja, så här ser det ut då. Man kommer in där borta i andra ändan. Och här verkar det vara en yta med lite diverse sittgrupper under träden och tältdukar som de har satt upp. Så solen värmer skönt, men det är en lite kylig vind här. Men här skulle det vara fint att ta med sig frukosten och sitta under träden och må bra. Jag vill säga också att vi tog ju motorvägen över från Portugal till Spanien, och sen var det bara några avfarter, så körde vi av och in på en grusväg, och så kom vi från det här hållet genom massa fruktplantager och grejer på 3-4 kilometer skitdålig grusväg. Så vi rekommenderar att hitta någon annan väg till Villa Blanca och komma från andra hållet istället. Och hon tyckte inte heller att vi hade gjort något bra val när vi frågade om det fanns en bättre väg. Så ja, tips från coachen. Ja, där borta på taket så ser ni en massa solceller. Ja. Och det är så att den här anläggningen har den har egen el. Ja, men den har dålig batterikapacitet i förhållande till solcellerna. Det betyder att vi får ingen el på nätterna. Nej. Vi har el på dagarna. Det här är lite speciellt. Ja, de stängde av elen strax före det blev mörkt igår. Och sen kom den på igen i 10-11 tiden idag. På gråa, trista dagar så kan det också vara så att det inte är på hela tiden, eller kanske inte alls. Men det var väldigt sällan det var mer än någon sån dag. Ja, egenproducerad el. Ja, perfekt. Ja. Nu kommer vi på baksidan av servicehuset. In den dörren här finns det en tvättmaskin som man kan använda. Man får gärna lämna tips om man vill, men det kostar ingenting så annars. Runt på den här sidan så finns det utomhusdisk och sopsortering. Brandsläckare, jättebra. Sen finns det dusch och toa. Ja, herrarnas. Här är damernas. Rent och fint. Och duschhuvudet sitter fast på väggen, det gillar inte vi då, men...
Och ingen avskärmning, så att om man hänger handdukar och kläder på dörren så finns det väl en viss risk att det blir blött även om det är en ganska stor kabin. Det finns varmvatten och det värms med gas, så det ska finnas hela dygnet. Inte beroende av solcellerna. Här uppe finns restaurang med lite enklare rätter och möjligt för en kaffe eller en öl eller något annat gott att dricka. Sandlåda för barnen. Och det är även hit man går för att betala och få information när man kommer då. Här inne kunde man tömma sin toa då. Det är det sagt. Verkar de ha kontor. Restaurangområde. Och baren. Ja, vi kom där borta ifrån. När det sista några 100 meterna så var det dålig asfalt, men innan var det som sagt dålig grusväg. Men vi tänker lämna åt det här hållet i riktning mot Villa Blanca. Vet inte om vi behöver åka helt upp till den stan, men bara här borta så är det en korsning ut på lite större väg, ser det ut som. Så det kanske det är ordentlig Förmodligen. väg. Mm. Ja, nu har vi suttit och jobbat ett tag. Både lite jobb och med den här Youtube-filmen som vi filmar sista biten på nu. Ja. Nu tänkte vi att vi skulle gå bort till restaurangen här på ställplatsen och ta oss en sen lunch tidig middag. Och lite varmt och skönt när solen är framme, så vi tänkte att vi skulle passa på medan vi kan sitta ute. Ja, vi ser vad de har att bjuda på här. Får vi se. Nu har vi tagit oss till restaurangen och beställt lite mat. Blir det varsin öl medan vi väntar. Hitta en bra plats i solen här, va? Ja, det blir fint. Ja. Det blir skönt. Det blir kött och potatis på Per och hamburgare på mig. Ja. Prova lite olika. Ja. Ja. Här är maten. Ägg, eller? Ja. En hamburgare med allt. Och friterade potatis. Kött och potatis. Kött och potatis, någon sorts gryta. Kalops. Kalops. Mm. Smakligt måltid. Tack för mat. Tack för mat. Ja. Ja, det var smakte bra. Ja, Det behövde vi nu. det var husmanskost. Ja, och nu har vinden mojnat så pass att vi nog tar ut stolarna och sätter oss utanför husbilen lite sväng. Det gör vi nog lite grann. Ja, ta lite jordgubbar till efterrätt kanske. Och det här blev 3 nätter i Spanien. Ja. Och så nu imorgon åker vi tillbaka till Portugal. Japp. Men vi hoppar nog sydkusten. Absolut. Det vi har sett av att åka där och de stoppen vi har gjort. Så Ja, det är för crowded. det är för mycket folk helt enkelt. Ja, det är inte roligt. Nej, vi tycker inte om att trängas och åka runt och chansa och leta efter platser och sånt där. Stå i kö, och det ligger inte riktigt för oss. Nej. Så vi drar oss en liten bit upp längs spanska gränsen på portugisiska sidan. Och sen sneddar vi över landet i riktning Lissabon typ. Ungefär. Det är första steget nu. Ja. Ja. Men det blir senare filmer. Ja, Har du gillat att hänga med här längs det vi har sett av sydkusten och den här lilla utflykten till Spanien, så får ni gärna lämna en tummen upp. ni får gärna prenumerera. Det är helt gratis, nu fick Jajamän. jag säga det. Ja, det är det. Ja. Och skriv gärna en kommentar om ni har några åsikter om den här filmen och platserna vi har varit på. Ja, Så syns vi i en senare film. det gör vi. Hej då! Hej då.